بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ألف لام ميم را. Detta är budskap ur en uppenbarad skrift. Det som uppenbaras för dig av din Herre är sanningen, även om de flesta människor inte vill tro. Allahu-allazi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Det är Gud som har rest himlarna utan synligt stöd, och som tronar över skapelsen i sin allmakts härlighet. Och han har underordnat solen och månen under sina lagar, var och en löper sitt kretslopp till en tidpunkt som han har fastställt. Han styr skapelsens ordning och framställer budskapen fast och klart för att stärka er tro på mötet med er Herre på domens dag. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Och det är han som har brett ut jordens yta och sänkt ned i den fast förankrade berg och låtit den genomkorsas av floder. Och åt alla växter på jorden har han gett två kön. Han sveper in dagen i natt. Helt visst ligger det budskap i detta till människor som tänker. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. På jorden finns det många sorters mark som fastän är de gränsar till varandra har olika egenskaper. Mark som ger vindruvor och mark som ger brödsäd och mark lämplig för daddelpalmer som växer i klungor eller ensamma. Och vattnade av samma vatten, några av dessa frukter har ett bättre smak än de andra. I allt detta ligger sannerligen budskap till människor som använder sitt förstånd. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Om något kan förvåna dig, Muhammad, så är det deras ord, när de säger, skall vi, efter att ha dött och blivit ett med jorden, verkligen skapas på nytt. Dessa människor förnekar sin Herre. De bär kraggar av järn om halsen, som de själva har smitt. De har elden till arvedel, och där skall de förbli till evig tid. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتِ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ.
Och de begär att du ska skynda på det onda som väntar dem snarare än det goda, fastän de borde ha tagit varning av de föredömliga straff som drabbade onda människor i gången tid. Din Herre har förlåtelse i beredskap för människorna trots den orätt de begår, men din Herre straffar med stränghet. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. Och de som förnekar sanningen säger: varför har han inte fått ett tecken från sin herre? Du är enbart en varnare, men i Gud har varje folk sin högste ledare. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Gud vet vad varje kvinnligt sköte bär och hur mycket havandeskapet förkortas eller förlängs, och allt har sitt givna mått i hans plan. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Han känner allt det som är dolt för människor och det som de kan bevittna. Han är den väldige, den som är högt upphöjd över allt. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. För honom saknar det betydelse om någon av er döljer sina tankar eller uttalar dem högt, och likaså om någon gömmer sig i nattens mörker eller framträder öppet i dagens ljus. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ. Änglavakter omger människan. De går framför henne och bakom henne och skyddar henne på Guds befallning. Gud förändrar inte människornas villkor förrän de ändrar sitt sinnelag. Och om det är Guds vilja att ett folk drabbas av olyckor kan ingen avvärja det och ingen utom Gud kan hjälpa dem. Det är han som låter blixten blända er och inge er fruktan såväl som hopp, och det är han som driver fram de tunga regnmolnen. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ. Åskan lovprisar honom liksom änglarna, som står i bävan inför honom, och han slungar blixten mot den han vill. Ändå tvistar de om Gud, den allsmäktige, fruktansvärd i sin straffande vrede. لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْءٍ إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ لِيَبْلُغَ فَاهُ وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ.
Till honom riktas all sambön. De som människor åkallar i hans ställe kan inte svara dem. Dessa människor beter sig lika bakvänt som den som när han vill dricka sträcker flata handen mot vattnet, så når det inte den törstiges mun. Förnekarnas bön är bara en meningslös gest. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Allt och alla i himlarna och på jorden faller ner i tillbedjan inför Gud, av fri vilja eller nöda och tvungna, och så gör deras skuggor morgon och afton. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Säg, vem är himlarnas och jordens herre? Säg, det är Gud. Säg, och ändå tar ni till beskyddare i hans ställe de som varken kan ge sig själva förmåner eller skydda sig mot ett ont som hotar dem. Säg, kan den blinde jämställas med den seende? Kan djupt mörker jämställas med ljus? Eller menar de att medhjälparna som de sätter vid Guds sida har skapat något jämförbart med det som han har skapat? Så att medhjälparnas skapelse, för de liknar Guds skapelse. Säg, Gud är alltings skapare, den enda guden, som härskar över allt med oinskränkt makt. Anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Han låter regn falla, som fyller uttorkade flodbäddar till bredden, och det skummande vattnet för upp bottenslammet till ytan. På samma sätt utfälls slag ur metallen som de smälter över eld för att av den tillverka prydnads- eller nyttoföremål. Så beskriver Gud sanningen och lögnen, slammet och slaggen stöts bort och försvinner, men det som är till människornas nytta blir kvar på jorden. Så framställer Gud sina liknelser. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Det högsta goda väntar de som lyssnar till sin herres kallelse. Men de som inte lyssnar, om de ägde allt på jorden och lika mycket därtill skulle de helt säkert vilja offra det för att köpa sig fria på domens dag.
För dessa människor kommer räkenskapen att bli en svår prövning, och till helvetet måste de ta sin tillflykt, ett uselt viloställe. أَفَمَن يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ الْحَقُّ كَمَن هُوَ أَعْمَى إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Kan den som vet att det som har uppenbarats för dig av din herre är sanningen likställas med den som är blind? Bara de som har förstånd ägnar detta eftertanke. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. De som håller fast vid förbundet med Gud och fullgör sina högtidliga åtaganden. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. De som håller samman det som Gud har befallt skall vara sammanfogat. De som står i bävan inför sin Herre och ängslas för räkenskapens svåra stund. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. De som bär motgången med jämnmod och strävar efter att vinna Guds välbehag, som förrättar bönen och ger åt andra av det som vi skänkt dem för deras försörjning, så att ingen ser det eller öppet inför alla, och som fördriver ont med gott. Deras mål är de eviga boningarna. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Edens lustgårdar, där de skall stiga in med sina föräldrar, hustrur, barn och barnbarn, de bland dem som var rättsinniga människor, och änglarna kommer emot dem från alla portar, och välkomnar dem. Salamun alaikum bima sabartum, fani'ma uqbaddaq. Fred. Detta är lönen för er tålamod och er uthållighet. Vilken lycka i dessa eviga boningar. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Men de som bryter förbundet med Gud som är stadfäst i människans natur och som åtskiljer vad Gud har befallt skall vara sammanfogat och som stör ordningen och sprider sedefördärv på jorden, över dem faller Guds fördömelse och ett tungt öde väntar dem. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع Gud ger den han vill riklig och den han vill knappare utkomst. De vilkas håg står till det jordiska gläds åt detta liv fastän det, sett ur evighetens synvinkel,
inte skänker annat än tom och flyktig glädje. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Förnekarna av sanningen säger: varför har han inte fått ett tecken från sin herre? Säg: Gud låter dem gå vilse som vill gå vilse, och han leder dem till sig som vill vända åter till honom i ånger. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Alla bidikrillahi taqma innul qulub. De som tror och vars hjärtan blir stilla när Guds namn nämns, är det inte så att då Guds namn nämns blir människohjärtat stilla? Alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum. De som tror och lever rättskaffen skall vinna inre glädje och en lycklig återkomst till Gud. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Så har vi också låtit dig, Muhammad, som vårt sändebud, stiga fram bland ett folk som förnekar den nåderike. Andra folk som avvisade tron har kommit och gått före dem, för att du skall framföra till dem det som vi har uppenbarat för dig. Säg: han är min herre. Ingen gud finns utom han. Till honom sätter jag min lit, och till honom vänder jag åter i ånger över mina synder. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Om det fanns en skrift vars ord kunde sätta bergen i rörelse eller bryta jorden i stycken eller förmå de döda att tala, skulle det vara denna Koran. Men inte ens under som dessa skulle leda förnekarna till tron. Nej, allt beror av Guds beslut. Har inte de troende misströstat om att förnekarna skall anta tron? De vet ju att Gud, om han velat, skulle ha väglett alla människor. Men katastrofer kommer att fortsätta att drabba förnekarna till följd av deras handlingar, drabba dem eller trakten kring deras hem, till dess att Guds löfter om trons seger har uppfyllts. Gud sviker inte sitt löfte. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. Före dig har människorna gjort narr av andra sändebud. Jag gav dessa förnekare en frist, men sedan straffade jag dem, och hur fruktansvärt var inte mitt straff. أَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ
وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. Skulle han som vakar över allt levande och vet vad var och en förtjänar med sina handlingar kunna jämföras med de medhjälpare som de sätter vid hans sida? Säg, kalla dem vad ni vill, men ni kan inte underrätta Gud om något på jorden som han inte redan vet. Eller använder ni ord utan mening? Men dessa förnekares påfund har skönmålats för dem och så har den raka vägen stängts för dem, och den som Gud låter gå vilse kan inte finna någon som leder honom rätt. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. De skall straffas i detta liv, men det eviga straffet är en svårare plåga, och ingen kommer att skydda dem mot Gud. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Paradiset som har lovats dem som fruktar Gud är som en lustgård, genomfluten av bäckar, men dess frukter och dess svalkande skugga varar i evighet. Detta är det verkliga målet för dem som fruktar Gud, men målet för dem som förnekar sanningen är elden. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Muhammad, de som vi förut har skänkt uppenbarelsen gläds över det som har uppenbarats för dig. Men bland de som splittrats i sekter avvisar några en del av detta. Säg till dem, jag har bara blivit befalld att tillbe Gud och att inte sätta någon vid hans sida. Jag uppmanar människorna att dyrka honom och till honom skall jag till sist återvända. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Liksom vi uppenbarade äldre tiders skrifter har vi nu uppenbarat denna som en regelsamling på det arabiska språket. Och om du, efter att ha fått all den kunskap som kommit dig till del, tillmötesgick deras önskningar, skulle ingen kunna skydda dig mot Gud, ingen ta dig i försvar. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٌ. Vi har sänt våra sändebud före dig och gav dem hustrur och barn, men ingen av dem har fått göra tecken, och under annat än med Guds tillåtelse. Varje tid har haft sin uppenbarelse. يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ.
Gud upphäver eller bekräftar vad han vill av tidigare budskap, hos honom är all uppenbarelses källa. Antingen vi låter dig se något av det som vi har lovat om eller låter dig dö innan straffet når dem, är din plikt bara att framföra budskapet, räkenskapen tillkommer oss. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنْقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا وَاللَّهُ يَحْكُمُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Har förnekarna då inte sett hur vi slår mot deras land och skär bort dess utmarker undan för undan och låter dem falla i de troendes händer? Gud ensam dömer och ingen kan tillfoga något till hans beslut. Han är snar att kalla till räkenskap. وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ. Dessa envisa förnekares föregångare tänkte också de ut listiga och bedrägliga argument, men Gud har alla argument i sin hand. Han vet vad var och en har förtjänat med sina handlingar, och förnekarna kommer att få klart för sig vem som står som slutlig segrare. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. Och förnekarna säger, du är inte Guds utsände. Svarar de, inga andra vittnen behövs mellan mig och er än Gud och den som har verklig kunskap om uppenbarelsen.